Hej och välkomna allihopa till det senaste, det nya, det superfärska avsnittet av Enligt Adrian som... Det här var en väldigt rolig lista att göra och sätta ihop. Det är lite annorlunda för jag spelar väldigt mycket spel. Det har framgått i den här serien och spelar fortfarande förstås jättemycket spel. Men hur mycket spel man än spelar så har man aldrig spelat alla. Och jag tror ni känner igen er i det, ni som har spelat mycket spel, att det finns alltid de där klassiska stora titlarna som man faktiskt aldrig har spelat. Och ibland får man skämmas för det lite grann. Och jag har tagit ihop en lista här på de 10 största, jag vet inte hur man ska förklara det, för det här är liksom, det är kanske inte de största, men det är 10 stycken klassiska, kritikerrosade, ikoniska spel som jag inte har kört. Och det är mycket, listan baseras mycket på vad mina kompisar har rekommenderat till mig, vad ni i kommentarerna ibland har frågat efter, mycket var liksom, ja men spel som anses vara bra. Av kompisar, av er, av journalister. Men spel som jag trots det inte har spelat. En rolig liten twist med den här listan blir att jag gick in på Game Rankings, som är en hemsida som samlar jättemycket recensioner på spel. Och sen slår de ut ett snittbetyg så att man kan se vilka spel som har fått bäst betyg av flest recensenter. Jag tror ni förstår vad jag menar. Om inte så, man kan gå in på Game Ranking så ser man till exempel, just nu så är Pokémon Sun det bäst recenserade spelet på sistone. Man kan gå in vidare och så ser man, aha, de här betygen har det spelet fått. Så därför ligger den på, jag tror 87 den har i snitt. Så med hjälp av Game Rankings så ska jag rangordna de här spelen. Ja, det känns som jag pratar för mycket. Nu kör vi igång! Det här kanske inte är ett spel som jag har varit sugen på att spela. För vissa spel på den här listan är verkligen spel som det känns som att jag har gått miste om. Och vissa av de här spelen är mest att folk tycker om dem. Och mina kompisar tjatar om det, typ så. Och det här spelet är ett spel som mina kompisar verkligen frossar i. Och det är Counter-Strike. De spelar det supermycket, mina kompisar. Man får höra väldigt mycket CS-snack. De följer e-sporten och... allt det där. Men jag har aldrig varit riktigt intresserad av det. Men ändå, det är ett spel jag har missat. Och det är ju förstås ett av världens största spel som jag har missat. Och här har vi ett spel som jag kanske... Det här, jag vill spela det. Och ibland liksom handlar det om, när man har missat ett spel, då kan det ju vara för att man hade inte konsolen, man hade inte tid, man var helt ointresserad. Och för den delen också, man kanske inte hade råd, för det är superdyrt om man ska köpa alla spel, jättedyrt. Och Borderlands var ett sånt spel som jag inte hade tid med. Och lustigt nog så har jag det här spelet installerat på min Xbox One, så jag skulle kunna köra det, men jag har inte bara hittat tiden för det. Men jag älskar verkligen stilen på Borderlands, den här cartoonig, väldigt cartooniga stilen. Är en frisk fläkt när det känns som mycket annat ska vara så realistiskt. Så ja, jag älskar looken av Borderlands. Egentligen begriper jag inte hur jag lyckats missa det här, för jag spelade väldigt mycket PlayStation 2 och jag gillar ju såna här äventyrsspel, lite, jag ska inte säga att det är barnsliga spel, men den, jag kan tänka mig att barn uppskattar dem. Såna här äventyrsspel, färgglada, du är en äventyrare med en sidekick, Banjo-Kazooie, Donkey Kong, Jack and Daxter, men jag gillar ju de spelen, men ändå lyckades jag missa Ratchet & Clank. Jag missade Ratchet & Clank-tåget till PlayStation 2. Och det är lite surt faktiskt, för jag tror jag hade älskat de spelen. Och här har vi ytterligare ett spel som jag känner att det här spelet är, eller framförallt var, ett av de giganterna inom gaming. Men jag var inte riktigt sugen och jag var inte intresserad, trots att mina vänner, typ alla mina vänner, spelade det. Och det var World of Warcraft. Och jag tror att jag hade älskat det om jag hade spelat det, och det var därför jag inte spelade det, för jag körde mycket andra spel och hörde från mina vänner hur mycket tid de lät det här ta upp, för att de var så insatta i det. Och min natur är att jag tycker om något lite grann, bara lite grann, då måste jag nörda ner mig 100% i det. Sån är jag, så jag kände det liksom att jag kan inte köra World of Warcraft, för då skulle jag gå in 110% i det. Och även fortsätta spela andra, vilket jag skulle inte haft någon fritid. Så jag tog det vuxna beslutet och hoppade aldrig på World of Warcraft faktiskt. Vissa spel på den här listan platsar ju även på någon annan typ av lista. Jag tänker på någon bucket list där
där liksom, det här måste jag faktiskt ta mig tid att spela. Det är surt att jag har missat det, men jag måste ta mig tid att spela det. Och ett sånt spel är Okami, som jag fortfarande, det var flera år sedan det släpptes till PlayStation 2 då. Jag kan fortfarande så här, varför spola tillbaka tiden så, nej, köp det och jag har tid att spela det. Men jag ska ta mig tid någon gång och spela igenom Okami, för det är så vackert, det är så snyggt. Det är det är på min bucket list. Jag ska spela Okami, lugna ner er. Här är lite lustigt, för att vi har spelat Fallout 4, tror jag det var, på det här på kanalen, på Dunderspelar. Och jag satt med och kollade när Andreas spelade, men jag har själv aldrig kört Fallout. Och det är jag kanske ensam på jorden med, känns det som. Alltså Fallout är en av de där spelserierna som verkligen är superetablerad, som har en sån fanbase, som alltid får bra betyg. Jag har lyckats missa, och vissa av de här spelen så skäms man lite grann när man erkänner att man har missat dem. Och jag har missat Fallout. Shame. Shame. Tidigare så jobbade jag på en, tänkte, terminallageraktig grej, och vi stod och snackade en kväll. Vi snackade spel och folk bara utgick ifrån att jag hade spelat Final Fantasy, så jag fick typ stoppa samtalet mitt i innan de sprang iväg med det och deras antaganden, och bara såhär, nej, jag har aldrig kört Final Fantasy. Och folk blev väldigt förvånade och chockade, och det är väl lite dåligt att jag missat det här. Känns ju som när man skulle lista de kanske 10 mest klassiska spelen någonsin, alltså spel, franchises, serier, så är ju Final Fantasy väldigt högt upp på en sån lista, och ändå så har jag lyckats missa det. Och det är ju det är ju bakläxa på det, alltså det är inte bra att ha missat en sån klassisk franchise. Det här spelet har jag ju sett väldigt mycket av, mina kompisar spelare, min bror Edvin spelare. Själv aldrig spelat det faktiskt, och det är Metal Gear Solid. Fantastiskt spel, spionage, stealth. Jag tyckte de var supergrymma, men jag har själv aldrig, och jag satt och funderade på det. Jag har ju ändå sett en del Metal Gear Solid, men, och så kom jag på, nej, jag har aldrig kört det. Jag har bara suttit och tittat på, och jag har sett trailers för de här nya Metal Gear Solid som har kommit nyligen, förra året tror jag till och med, ja, 2015 tror jag senast det kom. Och jag har haft chansen att liksom hoppa på Metal Gear Solid, och för att det ser asgrymt ut, men jag har inte gjort det. Ja, nu fort, alltså, den här listan blir ju verkligen så här att jag får skämmas lite grann. Men jag tror det är så här för de flesta. Kanske, era listor kanske hade sett annorlunda ut. Men oavsett hur mycket spel man har spelat, så har man alltid missat åtminstone 10 klassiker. Man har gjort det. Så det är inte bara jag som får skämmas nu. Ni har säkert, ni känner ju till. Vet du vad? Ni skulle kunna få kommentera. Vilket är det största spel, mest klassiska, mest kritikerrosade, mest ikoniska spel som ni har lyckats missa, och varför har ni missat det? Och med det sagt, jag försöker bara ta bort lite av den här skammen jag kommer känna nu. För på andra plats, jag har missat Skyrim, och det är nästan så att det är klassat som ett brott, jag vet inte. Det är Skyrim superklassiskt, jag vet att folk älskar Skyrim, moddarna, allt sånt där. Jag har aldrig spelat det! Och etta på den här listan, och ett av de mest, alltså, kritikerrosade spelen, ett av de mest uppskattade klassiska spelen, stilbildande, Half-Life. Det här är ett spel som jag också har sett kompisar när jag var liten, så hade en granne som jag gick över till som spelade Half-Life. Det här är ju med, alltså, enligt vissa är ju Half-Life-franchisen den bästa all time, och när jag säger vissa så menar jag såklart asmånga, för vad man än läser så är folk liksom, de älskar den. Recensenterna, skyhöga betyg, och Adrian har aldrig spelat det. Så. Så där har vi det. Det är 10 spel som jag lyckats missa, lyckats att inte spela. Det är nästan en applåd bara där. Hur lyckades jag missa dem? Och jag har liksom rankat dem efter game ranking snittbetyg, så från 10:an Counter-Strike på 89% snittbetyg till Half-Life på första platsen då, 95% snittbetyg. Men vilka spel har ni missat? Finns det någon klassiker som ni känner så att den där skulle jag vilja spela, men jag har inte haft tid, jag har inte haft råd, jag har inte varit intresserad? Eller finns det något spel som ni bara så här, pallar inte? Eller som ni
Ni förstår vad jag menar, ni förstår vad jag är ute efter. Jag läser ju som sagt alla kommentarer och den här delen älskar jag. Gå loss och berätta, vad känner ni att ni har missat? Och på tal om missat, har ni missat förra veckans enligt Adrian där jag listade de 10 sämsta spelkaraktärerna? En lista som också var superkul att göra och där ni verkligen var aktiva i kommentarsfältet. Jag länkar till den i beskrivningen så syns vi igen nästa vecka med en ny lista! Doodles!